Den här förtroendeomröstningen handlar om justitieminister Morgan Johansson. Jag och Morgan Johansson har haft ett väldigt välfungerande samarbete i arbetet och i kampen mot hedersförtryck. Ingen annan justitieminister har tagit initiativ till så många lagskärpningar på det här området. Så även om mycket är kvar att göra, mitt förtroende för Morgan Johansson är obrutet. Som alla vet så har mitt och många andras förtroende för regeringen däremot påverkats av de förhandlingar som just pågår om Sveriges NATO-ansökan. I tidningarna har man kunnat läsa påståenden om att jag skulle företräda den kurdiska intressen istället för svenska intressen. Men det är just Sveriges suveränitet som jag varit orolig för. När jag kom till Sverige 1992 fick jag genomgå en hälsoundersökning som många brukar göra. Läkaren i Västerås agerade starkt på mitt blodprov. Det var något som var konstigt. Det här var resultatet av Saddam Husseins giftattack i Halabja och mot vår peshmerga-läger där hundratals av mina kamrater mördats och i Halabja över 5 000 kurder mördats. Förtrycket av kurder finns i min kropp. Den pulserar i mitt blod. Men det är som svensk jag utför mitt uppdrag i Sveriges riksdag. Det jag fört fram handlar om Sveriges självständighet. Om några dagar kommer jag att ha en interpellation med kulturministern om att utländska diktaturer inte ska kunna finansiera religiösa församlingar och föreningar i Sverige. Det handlar om Sverige inte ska låta sig påverkas av utländska makter. Och den här diskussionen handlar om samma sak. Det är inte NATOs demokratiska länder och Jens Stoltenberg som ställt krav på Sverige. Det är Turkiet och Erdogan. En auktoritär Erdogan som bedriver rasistisk politik mot kurder i Mellanöstern och i EU och här i riksdagen. Det här handlar alltså om hur mycket Sverige ska låta främmande makt styra över vårt land. Det är Sveriges riksdag som ska bestämma över svenska vapenexportlagar. Eller är det Turkiet? Är det Turkiet som ska bestämma att Sverige ska avvika från alla andra länder i att kalla dem som med stöd av USA bekämpar IS/Daesh? Ska vi anpassa vår yttrandefrihet och mötesfrihet efter Erdogans krav? Ska ett lands statschef bestämma över vem som är vår försvarsminister? Ska ett annat lands ambassadör kunna se Sverige att utlämna sina parlamentariker? Herr talman, det är i den här salen som Sveriges lagar ska stiftas, inte i Ankara. Jag försvarar Sveriges rätt att bestämma över sin egen inrikes- och utrikespolitik. Riksdagens samtliga partier har varit eniga om att stödja frihetskämpar som stridit för sina mänskliga fri- och rättigheter. Jag och partiet Socialdemokraterna har en stor samsyn i också att stödja de demokratiska krafterna i Turkiet och i Rojava. Jag litar på att partiet kommer att göra det i fortsättningen. Frihetskämpar i YPG och YPG som bekämpat Daesh och besegrat dem militärt och befriat världen från terror förtjänar allt stöd. Det gäller också den före detta partiledaren för Turkiets tredje största parti Selahattin Demirtas och andra HDP:s fångar och politiska fångar, samvetsfångar måste friges. Erdogans krig har ödeslagt jordbruk, förstört kurderna och kristnas hem och drivit hundratusentals människor på flykt.
Samtidigt sker en omorganisering där kvinnor organiserar sig i kampen mot islamisk fundamentalism och det patriarkala hedersförtrycket. YPG och YPG behöver fortsatt stöd från andra länder och Sverige får inte tillhöra dem som sviker. Vi ska inte vara tysta om att Erdogan har använt kemiska vapen emot kurdiska barn och kvinnor. Erdogans krav på att kurder i Sverige ska utvisas har gjort många svenskar oroliga. Man måste kunna lita på svensk säkerhetspolis inte följer Erdogans och Turkiets terrorlagstiftningar emot frihetskämpar som vi stödjer. Jag vet om att Morgan Johansson är en politiker som värnar om rättssäkerheten. Jag litar inte på att den politiska oppositionen som står i tv och säger att de vill lösa ut mig i arbetet mot mänskliga rättigheter och kvinnors rättigheter. När jag får ingående samtal med många ledande socialdemokrater blir jag lite tryggare. Men detta innebär inte att jag inte också känner en stor oro. Detta vill jag skicka med till regeringen. Och denna oro delas av många andra svenskar. Men man kan veta att i Ankara, den här regeringen har inte stöd av terrorister. Men den har stöd av svenskar som stödjer kampen för frihet och kvinnors rättigheter och demokrati och flickors rättigheter och emot olika patriarkala strukturer. Även om vi har förtrycket emot kurderna pulserande i vår blod. Tack. Ordet går till Ebba Busch.